Nya testamentet beskriver hur Jesus, som då är Gud, går i skarp konflikt mot djävulen och att det råder en andlig strid mellan Jesus och djävulen. Petrus säger i Apostlagärningarna 10: Gud smorde Jesus från Nasaret med en helig andes kraft, han som gick omkring och gjorde gott och botade alla som var i djävulens våld, för Gud var med honom. Så här är det väldigt tydligt att liksom Jesus tjänst, som i evangelierna beskrivs som att han driver ut demoner och han botar sjuka, han uppväcker döda, han hjälper de fattiga. Det är att bota de som är i djävulens våld. Det finns en pingstpredikant, eller fanns, som heter John G. Lake. Och han fann den här bibelversen, och det liksom påverkar hela hans liv och hela hans världsbild. För då förstod han liksom att de lidanden som han hade varit med om, ja, han har varit med om ganska många lidanden, det var många syskon tror jag till honom som dog och så vidare. Det var inte Guds vilja, utan det var liksom djävulen som hade orsakat det. Och Jesu uppgift är att bota alla de som är vid djävulens våld. Så han blev en stor helande predikant. Han grundade hela pingströrelsen i Sydafrika och förde mängder av människor till tro. Det fanns faktiskt ganska många som blev helade på hans möten, och ganska många läkare som sa att det var folk som blev helade på hans möten. Men det är lite sidospår. Första Johannesbrevet, kapitel 3, säger att Guds son uppenbarades för att han skulle göra slut på djävulens gärningar. Så det låter liksom ett konfliktförhållande mellan Jesus och djävulen, mellan det goda och det onda, Guds rike och djävulens rike. Och som sagt så ser vi i evangelierna att Jesus ägnar sig väldigt mycket åt exorcism. Evangelierna beskriver att det finns människor som är demoniserade och påverkade av onda andar. Och Jesus driver ut de onda andarna från dem, och det var en ganska väsentlig del av hans tjänst, tillsammans med att bota de sjuka och göra andra sorters under. Så det är ett väldigt konkret sätt på hur Jesus direkt, medan han är här liksom i sin tjänst på jorden, går emot djävulens makter och besegrar det onda genom att kasta ut demoner från folk, kasta in dem i grisar istället. Och sen är det också så att Bibeln skriver just att på korset så sker en seger över djävulen. Paulus pratar om det i Kolosserbrevet 2, hur han har besegrat makterna genom sin död på korset. Och enligt paulinsk teologi så är ju det som sker på korset att Jesus dör för våra synder, och att vi liksom blir frikända. Den här andliga konflikten mellan Jesus och djävulen, den når sin klimax på korset. Och istället för att besegra Gud genom att Jesus dör, så blir det djävulen som blir besegrad, för att Jesus friköper mänskligheten från sin synd genom att han dör i vårt ställe, så att vi får det eviga liv vi inte förtjänar genom att han dog den död som han inte förtjänar. Så det är den bibliska berättelsen, och konsekvensen av det är att Jesus öppnar vägen till himlen. Och himlen, eller himmelriket, eller den nya jorden, beskrivs i Uppenbarelseboken med följande vackra ord: nu står Guds tabernakel bland människorna. Han ska bo hos dem, och de ska vara hans folk, och Gud själv ska vara hos dem. Han ska torka alla tårar från deras ögon. Döden ska inte finnas mer, ingen sorg och ingen gråt och ingen plåga, för det som förr var är borta. Så det säger Johannes är liksom vad Guds folk har att se fram emot. En värld där Gud är ständigt närvarande med sitt folk, och där det inte ska finnas någon död och ingen gråt och ingen plåga. Och det är en aspekt av kristen teologi som också ibland glöms bort i den religionsfilosofiska debatten. Att kristen teologi tydligt säger att all ondska kommer att försvinna. Så att Gud är allsmäktig och allgod och allvetande leder till att all ondska kommer att försvinna. Det är inte så idag, men det är dit vi är på väg. Genom att Gud friköper sitt folk från synden och förlåter människorna deras synder om de tar emot Jesus. Och himlen kommer då kännetecknas av icke-ondska. Inga tårar, ingen gråt, ingen plåga.
och ingen död, utan det kommer finnas evigt liv. Och det står även att det kommer finnas evigt helande. Johannes beskriver i Uppenbarelseboken att livets träd kommer stå mitt i det nya Jerusalem, i himlens huvudstad. Och livets träd förekommer ju första gången i första Mosebok tillsammans med kunskapens träd om gott och ont. Och när människorna syndar äter frukten från kunskapens träd om gott och ont, så blir de portade från livets träd. Och de har inte längre evigt liv, utan de dör. Och Johannes säger att i himlen då kommer det här livets träd finnas där. Och dess frukt ger liv åt folket. Och dess blad ger läkedom. Så det är en indikation på att i himlen så finns fullständigt helande. Och de som inte blev helade här på jorden kommer bli helade i himlen. Därför att då är det bara att gå till trädet och plocka lite blad och skruva på, så är man frisk som man.